får hästarna ingen mat så då får man ta det man har. Jag har fångat en häst. Huvudligen. Ja. Gullmulle. Oj. Har du en filmstjärna, Jackie? Yes, she is. Tråkig ut för att vara en kändis. Superstar. Superstar. Jag visste en. Ja. Nu blir det en puss. Hej. Brukar du vara här ofta eller?